Tjena! Ja, vi har precis lämnat Färöarna och fortsätter resan mot Island. Whistler Deep. Det är 100%. Fy fan vilken dag allt. Jackson. Salt Lake City, nu är vi framme. Hello everyone. Vi är i Bosnien. Och klockan är 1:30 på natten och vi är, jag vet inte, 20 mil från Revelstoke. Nu är vi i London. Jag har missat ett plan till Kanada. I am in London. It's no snow here. Vad tror du? Vi är ju bäst på Polen och har lite problem. Vi är i gamla stölen och vi har gjort årets jävla fältmek. Det är så bra den där Schweiz. Och hej guys, och det är så extremt stort att flyga med helikoptern och kika på vart vi ska vara överhuvudtaget, så det blir. Vet du egentligen vad du ska göra? Jag har ingen aning vad jag ska göra. Köra bil, det är det jag vet. Två skotrar. Två skotrar nätan lös. Äta kommande. They say people come, they say people go. This particular diamond is extra special. You might be gone, and the world may not know. Still I see it celestial. And I should, but I can't let you go. Måste skicka på. Jävligt soft. When I'm cold. Cold. There's a light that you give me. When I'm in shadow. There's a feeling within me. An ever glow. Ida Park. Yeah. Yeah. Man tror att man ska ratta med, men man känner nu när man börjar styra upp det. Så jävla nice att man är här i scenen. Sisters who ride. You we swore on that night. För säkert. Ja, känns det bra, men vi får se om det kommer gå. Vi kanske får bada också, men and I'm gonna miss you, I know. Det är brutalt, det är coolt. When I'm cold. Som en liten prilla. Ja, typ. Alltså en stor lös nu. Ja. Den där borde du ha haft. Ja, fint. Jag är inte så bra på det. Jag är inte så jävla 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 bra på det. Tejpen kommer fram, då vet man att det blir en bra dag för att få vatten. Ja. Så if you jag tycker det är roligt att strula lite grann och det är jävligt kul. Det är inte kul just då. Nej, vi efter det är allt man måste skratta och
Och hur fan gör vi här då? Jag vet inte. Jag tar dem fan och snyter på det.